Hej, hej och välkomna till Dual Digger med Engström i Figgen och ett nytt avsnitt av Vart är min fiol? The Sims 4. Har han den i inventoriet eller? Den var ju dyr. Ja, det har du. Okej. Så. Okej. Nytt avsnitt av Sims 4 där vi har våra stackare här som lever i mörkret. Du behöver ha soffan. Sitter och spelar spel eller? Nej, du browsar webbet. Webbet. Ska du gå och lägga dig? Okej. Du då? Du är inte lika trött. Men gör så där. Sluta spela och sen så får du programmera lite så och sen så får du leva den där fortfarande i 16 minuter. Okej. Clean up. Open. Och så får du äta en sån. Ja, du hade ju en yoghurt där också. Men okej. Måste få upp din karriär lite till. Vi speedar upp. Och så får du programmera lite. Ska man bli superagent så gäller det att man... Just det, vi har ju de här också. Ska vi se. Vad ligger där under då? Där. Livsmål. Du ska gå på en till date också. För att få lite sådana här poäng så vi kan köpa rewards. Det finns ju en del rewards här. Always welcome. Och... Ja, trevligt. Ja, det finns ju jättemycket olika saker här som man skulle vilja ha. Hur ser det ut för dig då? Du har 250 poäng. Och okej, du ska spela schack. Du får vänta med dina livsmål där, Ben. Bara inte du blir typ astrött. Ska få en level i alla fall. Okej, du måste på toa. Vi hoppar där och där och där och så. Och så dra på dass. Oj, vi behöver inte speeda upp nu. Och sen clean up. Open. Käka. Gå och lägg dig. I den ordningen. Okej. Yay! Och så går nästa upp. Oj, är han hård i mågen eller vadå? Det vet man inte riktigt. Du skulle kunna ta och äta en yoghurt. Han låter väldigt hård i magen. Så. När du ätit så kan du faktiskt få spela lite spel. Play game, Black Block. Så. Och du ska ju tala om Space med någon också. Lillkillen, han har jättemycket energi. Använd toaletten. Ät frukost. Ja, du får clean out där och sen tar du en yoghurt. Efter det så är du klar med dina läxor. Ja, där du. Så får du fortsätta öva. Ska man bli musiker så får man öva. Och där sitter du och luktar på din yoghurt. Okej. Ja. Nu börjar den lukta illa också. Och när du är klar med det då så får du ta en dusch. Oj, det var en bil. Och jag måste ju skaffa lite lampor, det är tydligt. Just det, det där skulle vi göra också. Säljer den där. Tjoff. Tadap. Sen tänkte jag att vi snart ska försöka ha en fest också så vi kan få en soffa. Istället för att köpa soffan så tar vi och tar en fest. Nu ska vi se när du är ledig. Du är ledig om 2 dagar och du är ledig också om 2 dagar. Yesbox. Det låter fortfarande riktigt illa, hör du.
Bra där. Aha. Kan inte du tala om Spaceman då? Ibland så finns det inte... Beskriv hans... Tala med din son lite grann. Okej, du ska äta lite. Ja, men okej, du ska laga mat nu. Helt random. Har inte du nyss ätit? Ah, ja. Och där åker Maria till jobbet. Och där står han och är hungrig för han har inte fått någon frukost. Du ska till skolan. Inte skolka. Spring iväg. Så får vi hoppas speedas upp lite. Just det. Bara kolla, dubbelkollar. Gameplay. Auto age played sims. Only active household. Auto age unplayed sims. Ja, varför inte? Och apply. Har vi även ålder? Har jag fixat det? Vart var den då? Okej, tack. Tjoff. Tjoff. Och sen har vi det här att den inte speedar upp. Ja, där kommer han. Tjena. Vi börjar med att... Ja, du får vänta med workout. Du ska tala med om rymden. Du, Mr. Kim här. Jekla? Wanna fish? Rebecca Robbins. Mr. Kim, hallå! Olaba. Flurbus. Verudi Campol. Dibbo wish Chubasa. Shalbo. Barlini Yorid. Defunitwe. Där, tack. Kabuni. Oj. Babwa. Och efter det så får du faktiskt reparera den här. Det är inte råd. Jibzi. Fadish. Så. Och när du är klar med det, då ska vi se. Du är klar i övrigt och så practice. Så. Ja, du behöver inte tala med honom igen. Säg hej då, Anna. Zanksa Panorp. Pelka Befetay. Pelka Befetay. Oh, really? Bish Bossamo. Ja, sen kan du faktiskt städa upp det där också. Jag kan! Borde egentligen vattnet sprida sig mer om eftersom det bara står där inne, tycker jag. Scavenge for parts. Och throw away. Kom igen nu. Så, och så kan du städa här. Ja, tack. Och mop. Och så throw away. Och hur har du det i övrigt där på? Är du klar med din workout eller? 50% klar. Mer workout. Push the limits. Promotion, charities, observers, guys. Okej. Sen får du väl lära dig någonting. Du kan programmera du också. Vi behöver pengar så att de kan göra spel och grejer sen. Eller appar, börja med. Yeah. Joff. Innan du gör det ska du nog ta en dusch faktiskt. Take shower. Sen practice program. Så. Aha, jag var seg. Och blir han trött nu? Ja, det är massa energi. Varför kudde? Fatig, okej. Bra där, herrj. Hej Maria och välkommen hem. Du ska egentligen lära dig att programmera. Men du, kiddy. Du ska göra dina läxor. Mycket viktigt. Do homework. Du får vänta. Okej.
Är du lite stel eller något? Du skulle kunna äta med din familj. Grab a serving. Har den där gått sönder också? Okej, sen får du reparera den. Moppa upp den. Dota verb. Bubberu. Parsa kong garnish. Pippa wa. Hela familjen samlad. Okej. Du behöver använda den där. Sen ska du programmera. Tjoff. Jag bara talar och så bara vänder farsan ryggen till och skiter i den. Laga. Och så har hon lämnat världens jädra damp här. Som han får ta hand om. Clean. Hur har hon det i övrigt? Just hon ska browsa intelligens database. Och efter det när du är klar, då får du spela lite Incredible Sports. Är du klar med din läxa? Yes. Då kan ju du sen när du är klart ta och öva lite där. Hur går det för han? Scavenge report. Så. Jag tänkte vad är det som låter, men det är ju jävla ungen. Nu kan de programmera saker. Nej, Ibsy. Sen när du är klar med det, då kan du faktiskt ta en dusch nu när den fungerar. Okej. Okay. Hittar du något roligt? Throw away. Sen kan du moppa där. Kan titta på din son när han håller på där och sen kan du gå och lägga dig. Och du måste på toa alltså. Och... ja, det är bara att du jobbar hårdare alltså. Vi behöver pengar till den här familjen. Han gick och la sig istället för att kolla på sin son. Sympatisk individ. Du ska få en level up och sen så... okej, du går själv. Ja, du ska ha level up innan du gör något annat. Fortsätt öva. Ska man bli rock'n'roll-stjärna eller vad det nu kommer bli, det är viktigt att öva. Kling! Börjar bli trött? Okej, du kan få sova. Jopp, så sleep. Och där sitter hon i mörkret och fortsätter programmera. Hon börjar väl gå rätt dåligt. Hon börjar bli lite frustrerad också. Sen när hon har gjort så, då ska hon sova. Okej. Nu är det intelligens database. Och sen ska du spela och lägga dig. Du har inte så mycket energi kvar, men... okej. Hon tröttnade och gick och la sig. Ja, ja. Där ligger han och luktar illa. Och där vaknar du till. Okej, ni har ju så skeva dygnsrytmer. Men nu är du vaken. Du har fortfarande träningsverk alltså. Vad kan du hitta på då? Troligtvis kommer du behöva lära dig programmera sen ändå. Så att vi gör så. Och sen får du spela lite. Sen skulle du kunna städa upp här faktiskt. Du är snart full med energi.
så att du skulle kunna ta en dusch faktiskt. Take shower. Have a quick meal, yoghurt. Så. Och du får sova lite och så får du spela när du vaknar. Om du inte ska direkt till jobbet förstås. Du skulle ju kunna faktiskt öva lite innan du går till skolan. Det låter ju lite bättre, men det är inte mycket, alltså. Och där fick du programmeringsskill, va? Då kan du hoppa över där och så får du leka lite. Och Maria ska upp och sluta sova. Upp och hoppa och sen bara direkt till jobbet. Gå på toa sen. Okej, du åker till skolan kissnödig. Och han fick kissa på bussen. Ska inte du jobba? Du ska jobba! Oj. Till jobbet. Go to work. Du ska få en promotion. Hoppas på att han blir promotad nu. Får jobba lite extra hårt. Så du får den där promotionen. Vi behöver den. Jaha, nu sitter jag här. Bara stirrar ut i evigheten. Men jag fattar inte varför den inte speedar. Alltså jag vill speeda upp mer. Vad ska du göra när du kommer hem då? Och du kan ju ta en dusch när du kommer hem faktiskt. Och sen får du öva lite programmering. Nej, det är, varför öva? Det är bättre att du faktiskt gör någonting som vi kan tjäna pengar på. Program med plugin. Och där fick hon en promotion. Vad innebär det då? Reconnaissance work systems. Tranquilizing handshake. Okej. Okay. Massa pengar, men trevligt. Nu ska vi se hur det ser ut då i familjeinventoriet. A good guy technology has unlocked level 3 agent career environment. Okej. Okay. Men det är väl så här då. Sälj det där. Är det något dåligt som händer, låter det som. Hon är jättefrustrerad över något. Hon behöver... Fan, behöver hon. Play game. Så. Sen får du öva programmering. Nej, du skulle göra en plugin. Ah, tomte. Och lille Ben då, han går och lägger sig i. Okej. Du kan börja med att göra din läxa. Och sen kan du fortsätta öva. Så. Den var inte jättesnygg den där, alltså. Jag behöver en lite snyggare dator till. De har ingen tv eller riktigt vardagsrum. Det börjar ju få lite pengar nu. Jag tänkte att vi skulle ha fest så vi får en soffa i alla fall. Och så kan vi börja göra en liten tv-hörna här. Och där gick datorn sönder. Okej. Vad ska du hitta på då? Du skulle ju kunna reparera den faktiskt, så du bara förstår det. Eller, vänta, du kan hjälpa han med läxan. Kommer på. Så, för då får du lite såna här livsmålspoäng. Så får fadern här reparera. Bay cage of frosh. Plunk. Så blir de lite bättre vänner också. Jättebra. Så, vad behöver du då? Du behöver fan, mer fan. Okej, du får väl surfa på där. Ska vi se, vad behöver du nu då? Du behöver mer vänner och öva karisma. Vi har ingen badrumsspegel. Det är någonting vi skulle kunna köpa faktiskt. Det lär väl inte vara alldeles för dyrt. Tjoff.
Badrum, badrum. Okej. Så. Okej, du faktiskt öva lite karisma skill där. Promoted. Astro Solar System Light. Och massa pengar. Alltså det är nästan så att vi gör så här. Strunt är ju reparera den där. Vi tar och säljer den. Study. Computer. Så. Och sen hade vi någon typ familje... Titta! Vardagljus! Köp! Kan man... har den någon sån här karma-grej? Enable... Så. Set this light color red. Yeah! Eller lite mer gult kanske. This light. Så. Vad ska du göra hitta på nu då? Logic skill. Du får ta en liten nap där då. Dom Sabuna. Aga aga. Serpa. Ska vi se, är inte helg snart? Work in 3 days. Yes, nu ska jag fest. Upp och hoppa, nu kör vi fest. Plan social event. Nu börjar det roligt också. Nu är det helg, det är fredag kväll liksom. Party, party. Men det får vi se hur det går i nästa avsnitt. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Så ses vi i nästa avsnitt då. Hej!